people has awakened! Look at what's happened to me. I can't believe it myself. Suddenly I'm up on top of the world. It should have been some. Kite. Kom igen, ni kan göra det, grabbar. Kom igen. Nej, vad kan göra det? När kuratorn är läxa. Fan, har jag min tomt då? Den är inte ens på barn. Jag hann inte ta upp något doss. Jo. Bra, spräng Floppe. Kom igen, grabbar. 14. Har vi kommit res till mig? Nej, 8 meter. Skjut och gitta! Jag når han inte! Va? Nej, splocka. Kom igen, någonting. Spotta på han. Shit, nej. Gitta. 5000! Tre! Go! Healer deppes! Smite! Healer deppes! Smite! Moonfire, någonting! Han är immun mot allt! Ja, men 900, kom igen då! Smajta då! Henke von! Kom igen! Ja! Ja! Jävla hjälte! Åh! Plottealing shoulders!